Långsammare lägenhet! Långsammare lägenhet! Bra tagning. Fantastiskt fint. Fantastiskt fint. Fy fan vad bra det var. Kanon. Christer. Hela tiden. Fredrik fixar en kassett. Pronto. Fredrik kommer säkert med en kassett. Det är så att man är orolig att man ska få hjärtattack nu bara innan för att det är så fruktansvärt. Och att man ska få ihop det också med alla statisterna. Ni får halka efter mer. Jag vet sen gammalt att man kan hamna och råka i en jävla fälla faktiskt. Man kan hamna i den situationen att man blir så glad för att det tekniskt fungerar. Och att det är nog liksom. Men om man då kan kombinera att tekniskt fungerar perfekt med ett väldigt fint liv och poesi i scenen. Då är det ju fantastiskt och det var precis det jag var ute efter och jag kände också att vägen dit är jävligt tung. Han orkar ni en till. Då är det absolut sista. Nej, Sofia, kan du sminka dem? Orkar ni inte? Nej. Absolut inte. Ja. Sofia. Ja. Ja. Okej, tagning. Alla med på tagning. Det kan vara sista tagningen. Ja. Sista eller jag tror att det är näst sista. Okej, alla sonddragare.